Kom, kom barnen. Har vi den nya bilen? Ja. Ja! Vi ska åka den nya bilen. Åh, herregud, vad stor den är. Eller hur? Den är större än dig. Hej på er allihopa och välkomna till en ny vlogg. Idag så ska ni få följa med på ett riktigt kul äventyr. Det är nämligen så att vi har hämtat vår nya bil. Kolla! Riktigt lyxåk alltså. Det är en XC90. Äntligen kommer vi få plats allihopa. För vi har inte fått plats innan. Så nu ser vi verkligen fram emot att få åka den här bilen. Ser ni lacken? Shit vad snygg. Wow. Lukas visar att de är här bakom. De är jätteexalterade. Det syns ingenting men de sitter där inne och vinkar i alla fall. Jag ska öppna bilden här nu då. För första gången. Så skärmar. För det är en... Wow älskling. Hej. Titta upp. Och så pannar de med taket också. Wow vad fräckt. Titta på skärm där. Har du hunnit vänja dig igen? Nej. Nej. Det känns konstigt. Ja, du hämtade den sent igår kväll. Ja. Så det är första gången vi ser den nu. Jag vill gärna att du ska berätta om allt det här. Typ knappar och sånt där. Det tycker jag är kul. Ja. Det är kul, det är jobbigt säger du när du kör bilen själv. Ja, men det är ju sånt här som jag blir så här. Ja, du vet man bara, wow, kan bilen göra det? Och sen så har jag ingen aning om man ska göra det sen. Men det är ju därför jag har dig. Den har väl det mesta, appar och grejer. Ja. Spotify och radio har den. Wow. Ja, men navigation och så. Jag hörde på radion att det var någon kille som gillade bilar. Och så frågade jag, vad gillar du för bilar? Sådana som har Bluetooth. Ja, just det. Ja, ja det har den också. Ja. Det här är en grym bil alltså. Den har Bluetooth. Bra ljud. Ja. Ja, just det. Det är en högtalare va? Men du, eftersom du valde till allt så är jag nyfiken på vad det betyder. Alltså vad är det för någon val? Vad får man för någon bil om man inte väljer till allt? Det är inte luftfjädring och annat som gör bilen själv att köra. Vad får man inte mer? Man får inte... Vad får man inte det här? Laddhybrid får man inte. Det där? Ja men navigation. Ja, heter det så? Ja. För det här har jag bara sett på dina bilar. Jag har aldrig kört en bil som har sån karta man, här. Man kan faktiskt stänga av det också så att det är så. Men... Jag tycker det är ascoolt. Mm, det är ju smidigt när du har kartan där. Så man slipper... Ja, man får inte den där. Den har du inte sett, tror jag. Vadå? Skärm där i... Jaha. Vad är det för någon skärm? Man ser hur snabbt man kör, hur snabbt man får köra. Jaha. Där uppe på? Man får på om det ringer och... Ja. Där uppe på? Men vem ser det då? Jag. Ser du att det speglar sig på något sätt då, eller? Ja. Jag ser ingenting härifrån. Nej, det är meningen att bara jag ska se. Jaha. Oj, det speglar! Coolt. Jag ser! Det är 40. 50-51. Vad tycker du om bilen då? Bra! Ja. Och jag också. Tycker du också bra om bilen? Nej, bättre än bra. Helt ärligt älskling, det här är den absolut finaste bilen jag någonsin har åkt i. Det sa du om våran förr också. Ja, men det här är ju den allra finaste. Den är ju ännu finare. Och sen så såg jag att den hade en sån här 360-kamera. Såg jag jag valde till parkeringsassistent för dig ju. Just det, men jag ska ju inte köra den bilen. Nej, det kommer jag inte kommit våga köra den. Nej, jag har kommit under på den. Mamma vågar inte köra den. Nej. Den är för fin. Ja, jag är rädd att jag ska förstöra den och jag är rädd att jag ska köra sönder fälgarna. Alltså den är riktigt läcker i nya bil, du. Tycker du det? Ja, assnygg. Vi vågar inte köra själv så. Nej, så jag har... Vi kan dricka bubbel och åka bil nu då. Ja, privat chaffis. Då får jag aldrig dricka bubbel mer. Tråkigt. Ja, det var tråkigt. Men du är ganska nöjd ändå va? Den är fantastisk att köra så. Ja. Luftfjädring och hybrid. Ja. Finns ingen bättre. Ja, det var alldeles liksom tyst när man... Ja, det var riktigt härligt. Ja, så när det kommer en XC90 med el så... Så, då blir den ännu bättre. Ja. Men om man har en elbil, får man inte det där problemet som du fick då när du körde elbil till Skövde eller vad det var? Jo. När du fastnade där i en liten håla. Det kan man lätt på. Man behöver ju en laddare någonstans. Vad var det det kallades? Typ sträckastress eller vad var det? Elstress nu? Jag kommer inte ihåg. Ja, räckviddsångest. Ja, just det. Sträckastress, det var en bra översättning i boråsiska. Men är det inte egentligen bättre med hybrid då? Så att man slipper oroa sig. Det är ju därför
början är hybrid. Mm. Det är ju för att då kan du ju köra långt med bensin då, eller diesel. Ja. Och det är ju lite det som många klagar på då, att folk köper hybrider och tycker att de är miljövänliga, men sen så kör de mest på bensin. Aha. Men jag menar, har du mindre än 5 mil max, typ på pendlar då, till jobbet, så vinner du ju på att ha en hybrid. För kan du köra el. Jag ska klippa mitt hår idag. Ja, vissa då ska klippa sig för allra första gången. Kan du visa långt hår ditt är? Eller, vad säger jag? Kan du visa hur långt hår du har? Nej. När du sitter fast där. Du kan inte visa. Du sitter ju nästan på håret. Eller hur? Ja. Det går ner till rumpan på dig. Aha, där. Ja. Vi ska klippa mina lockor. Vi ska klippa så dina lockor kommer komma lite högre upp när vi klipper. Ja. Vi ska klippa så att vi tar bort allt det slitna. Mm. Toppa heter det. Toppa. Ja. Min mamma är jättefin. Och min dotter är jättefin. Det är du. Där ska vi gå in. Hej. Ja, kan du gå in då? Du ser ut som en tonåring nu. Du ser jättemycket äldre ut. Wow, och du blev vacker Isadora med ditt fina hår. Vill jag se? Du vänder dig om. Oh, gud, så fint! Du är som en liten docka. Ja. Jag är sjukt nöjd med mitt hår. Alldeles mjukt av den här Olaplex-behandlingen. Jag tänkte att jag skulle passa på att tipsa er om min rabattkod. Använd rabattkoden på smällen 25 så får ni 25% rabatt på alla tjänster på Bell Studios hela februari ut. Och nu så tänkte jag att jag skulle ge min lite försenade alla hjärtans dag-present till Victor. Då får du öppna paketet som är min tröja. Du får riva av den. Tada! Du och jag som är så här hooked om lakrits och båda två tänker att vi ska ge varandra lakrits. Ja. Så vi har skitmycket lakrits. Men det är asgott, eller hur? Ja. Mm. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Glöm inte att prenumerera på kanalen och ge gärna en tumme upp. Hej då! Jag har spytt igen och drar i mitt hår. Ska du vinka hej då, Wille? Vink, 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 vink.